Elva, elva. Säger den. Om biljettpriset till en tennismatch är 10 kronor skattar man att antalet åskådare är 1 av pi. Kan beräkna med 1 av pi lika med 300, 3000, så tar man 20 pi. Beräkna 1 av 140. Så har vi 1 av pi. Jag vet inte vad som händer. Där har vi fortsätta med den. Lika med 3000. Så tar jag med 20 pi. Mm. Så har vi 1 av 140. Det vill säga vi har 3000. Så tar jag med 20. Multiplicerar med 140. Varför 140? Därför att om ni ser här. Vi har p där. Sen ser ni under. Det är 140. Det betyder p är lika med 140. Och sen sätter man in i formen då. Så vi har 3000. Subtraherar man. Vad blir det? 28. Så har vi bara 2800. Det blir bara 200. 1 av 140 är 200 kronor då. Eller 200, nej, pi är 140 är biljettpriset. Så det är 200 som kommer. Så man kan analysera, vill man ha mer åskådare så kan man sänka priset då. Kan man sänka den här. Så det blir mer som kommer. Man behöver inte sänka så mycket, men kanske till exempel man sänker redan till 100, så 1000 som kommer. Mm. Så är det med biljettpriserna. Ju dyrare, desto mindre kan komma. Eller har råd att komma, men ja. Men kanske om det är riktigt, riktigt bra match kanske det, så det spelar ingen roll.